Här har vi kanin. Vägen. Tjena Evelina. Kan man gå ner fritt här för trappan? Springa i här. In i sitt häng. Så vi kollar om det är någon här. Åh! Ah, ramlar någon kull nästan. Ska vi se om vi hittar någon. Här borta. Här tyckte jag vi ser Isola sitter här. Hej! Hej pluttan! Här är våra nya belgiska jätte. Hon är bara 8 veckor, så hon är inte så stor. Hon har ganska stora öron. I alla fall här bor de. De kan gå fritt in som de vill. In och ut. Här har vi Bast. Hallå Bast! Hej Bast! Hej! Säg hej till kameran. Bast! Hej Bast! Hon är en Nya Zeeland-korsning. Hon är också ganska stor. Och här under. Det är varmt idag. Här har vi. Är det Kent? Kent! Ja, det är det. Det är Kent och Isis. Här under har vi. Va? Någon som kommer på min fot. Vem är det? Hej! Isola. Vill du komma och hälsa? Varför inte? Väldigt social kanin det här. Isola! Isola! Kent! Solen är rakt in i displayen så jag ser inte riktigt vad det blir. Men det är i alla fall 3 kaniner under där. Under vårt hus. Eller under deras hus. Det är Bast. Och det är Kent. Han är våran vitörade belgiska jätte. Och så var det Isis som sprang iväg där ute. Och också en korsning mellan Nya Zeeland. Och någon annan ras. Så ni kan få någon närbild på. Hej! Hej Isis! Hur är läget? Allt bra? Ja. De kan springa här ute i alla fall. Gör att hängen här. Om de vill. De har varit inne väldigt mycket idag. Men vi kan titta här hur det ser ut. De kan springa här. Hoppa dem över den kanten. Springer de hela vägen in. Där borta har vi Susanne, min kära fru, som har byggt allt det här. Jätteduktig. Så, ja. Vi tar ju in dem på kvällen. De får inte vara ute dygnet runt. Men på dagen så är det lite in och ut som de vill. Det har varit väldigt varmt så de har legat inne väldigt mycket då. Det funkar bra med våra nya kanin. Isola. Det har inte varit något bråk eller slagsmål direkt. Isis är lite dominant. Men det funkar bra. Så, alla med kort uppdatering. Jag stänger av nu så kollar vi hur det blir någonting.